And they're gonna do här. Come on, Bowser. Bowser. Bowser Juniors. Fuck them up. Okay, so Simon vill så börja mot Bowser, så bara börja mot någon. Ja, pejlingar grejer. Yeah, whatever. The fuck is smart, you? Where am I? Where am Darkness I? Darkness compels you. Hey, But way not there is, man. How you doing, brother? Oh gosh. Oh! Whoa! No! Let's go! No! Speed run! There's no stopping me! Oh. Patient, my brother. Oh! Oh shit! Oh. Ah! Största där. Immediately. Är det så här? Wait, vi ska tacka dig. Tacka dig. Oj! Vad gör jag där? Oj, det är så. Whoa! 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 Oh well. My brother's useless anyway. Yeah. Jag klarar det inte så fan. Yeah! Get out of here! Jag klarar mig åt här! Donk! Som är udda där. Nej, kolla! Oj! I don't need my brother! All part of my plan. I do. I do it. Okay. Okay. We didn't care, bro. Don't göra det. We had the cameras there. Jag vet inte. You're not. You're not. Just believe, bro. I don't. Ah! Ja! Ja! Så kommer en ny, vet du? Vad sånt var det? Ja, okej. Nej. I got. Nej. Förstår du och så förstår du. Oh yeah. Oh. I'm a Luigi, I'm a Lamaro. Ja, vi har faktiskt inte klara. Hvis vi dodge i spann så får vi då i Bowser backman. Den här Santa-ration. But what? Bowser, sista Bowser. Ja, vi ska göra det här. Alright. White. Still potato, bro. Check it out. Åh! Agreed, Nigel. Cat, What is it? What magic is this? Go here the cameras to say. Fuck. Jag vet inte. Käkra dig. Bruk på den här. I like a... Bruk på den här. Som ut. Jag kan inte så Kan ni göra det? Ja, jag kan göra det. Här är kranen. Får jag börja? Då är det jag säger snäll. Shortcut. Kan man göra det? Punch that. Oh shit! You're not welcome here! You're not This is my place! Real smooth. Oh god, det där. Oh my god! Recklessness. It's the camera there, I guess. Yeah, to the cameraman. Jag blir lite like you do. Nej, jag kör det. Oh man, droppa det. Okej. Krona Jimmy. Hello, dude. No! No! Oh man! Nej, jag kanske tantade! Shit! No. Ja, det är klart jag kör. Yeah. Sucker. Oh my god! Sorry, dude. I started jump on the tree. Ah, shit! That's so rude! Oh shit! How you doing? How you do? Lite grann. Okej. Jag har nöja här nu. Hello. Låter fränt. Jag minskar det, men jag hoppar ner. Ah.
kommer skymma ut. Oh, There it is, Esper. There it is. So that's how it works. Oh! No, don't you dare, Esper! Jag hade inte lärt dem. Nej, förhindra. Oh shit, bro. Oh yeah! Yeah! Power stars. You bet! You betcha. Bet you. Oh my god, that's good. Don't do this to me. Don't do this to Hey, to shut my up. little heart. Oh my god! Whoa! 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 Kom igen efter. Yeah, I'm back! I'm back, sucker! Uh-oh. Whoa! Okay. How did she contact him? Bra, bra. Wow! Okay. Cash då? Är det mitt och jag då? Nästan ner! Hur för hela då? Det känns där skrumbars. Like some yeah, wither man. Oh So shit, that was low. awesome. Oh! Det är ju långt. Ah, ja, jag ska köpa kanalen med det. Ja. Akkurat där. Det är ju så gott att bli fast. Fan liklar. Då får jag ut till Liklandsvärlden. Ja, ja. Kör det förbi. Side outlets. Liklas med kan man göra det? Ja, kom ut. För hon Invisible Caps. Ja, tack. Mario Bros, vi borde börja video liksom. Jag kom ut. Kan vi se? What? Oh. Oh, I'm late. Okay. Det är kött nu. Jag börjar ens med det. Allt av det. Det är löjligt för English science. Nu tycker jag där vi tävlar där i Invincible blir det kanske ska som Mario fight. Han gör också acrobatic shit där och sånt. Jag tyckte det är för det. You have to stop it. Jag borde vara super fit för att göra så fit det. Det är nog gott, alltså jag kan bara halta väck. Jag glömde. Esper! Esper! What you do? You killed me. Oh shit! Come on man. Det tar ju akkurat samma på så slay. Oh, jag hörs. Det går för sure. Stay med nice. Du har sett kameran i framför. Det är sånt där du kan styra i kameran. Ja. Alltså, du kan styra ditt fickor. Jag kan ta det där. Det är så bäst namn. Jag vet inte vad det klingar. Här är det. Louis. Oh shit! No! Oh my god. Smooth stench of night. Yeah. Nice. Oh. Oh my god. That's a Ah! chance for comfort there. There we go. Let's stagger. Där är det bra. Det fuckar upp. Det tror jag känns snabbt med matters. Det mixar R och L. Fuck, jag tycker det är nya då. Hang av hålen.
Yeah!